Gör jag. Det blev en debutseger här. Vad tyckte du om hästen? Ja, fin häst. Fick jag gå döden, så gick ju väldigt starkt in i mål. Så att det var en bra häst helt enkelt. Blev det som du hade tänkt dig i loppet? Ja, Rejo sa att han var stark och rejäl. Så jag liksom brydde mig inte så mycket om taktiken, utan ville bara se till så att det inte... Grattis till det. Tack.